Nästa dag följde Jakob med sin farbror Simon medan Lea var kvar tillsammans med Thaddeus. Han var en storvuxen och vänlig man som Lea genast tyckte om. Hon fick veta att de tre herdarna inte själva ägde fåren de vaktade. De var bara anställda av en rik och förnem man i Betlehem. Jag trivs med att vara herde, sa Thaddeus. Visst är det arbetsamt att ständigt se till fåren, både dag och natt, men man är ändå fri och kan bestämma över sig själv. Du vet väl att självaste kung David var herde här i trakten en gång i tiden? Jag vet, svarade Lea, alla hans släktingar kom ju hit till Betlehem för att skattskriva sig. Ja så, det känner du till, sa Thaddeus. Ja, förresten var det nog bättre att vara herde förr i tiden. Numera ser folk ner på oss. Vi är inte värda så mycket. Visst finns det en del herdar som är oärliga och ansvarslösa. De säljer till exempel lamm, som de sen påstår har dödats av vilddjur eller flytt från flocken. Blir djuren anfallna så flyr herdarna hals över huvud. Fåren struntar de i, bara de klarar sig själva. Tadeus såg riktigt ledsen ut. Lea skulle just säga något då de fick höra ett väldigt brekande från fåren. De rusade hit och dit om varandra i panik. Något brungrått snodde runt mitt bland dem, en varg. Innan Lea hunnit blinka var just där. Han slog med sin långa stav mot vargen och med ett vrål kastade den sig mot herden. Vargens ögon glimmade elakt och de gula skarpa tänderna var beredda att hugga till. Lea blev så rädd att hon skakade. Men Thaddeus var inte rädd. Hur snabb vargen än var, så var herden snabbare. Det hela gick så fort att Lea knappt hann se vad som hände. Plötsligt, mitt i ett språng, fick Thaddeus in ett slag mot vargen som föll livlös till marken. Ett sista slag och den var död. Thaddeus kastade in vargkroppen bland några klippblock. Fast den var död såg den så hemsk ut att Lea nästan mådde illa. Sen ropade Thaddeus på sina får. När de hörde hans röst kom de springande. Han talade lugnande till dem och snart hade de glömt vargen och börjat beta igen. Ja, du ser att herdar behövs, sa Tadeus och satte sig. Han såg hur blek Lea var. Han måste få henne att tänka på något annat. Du, Lea, vad vet du om kung David? frågade han. Lite har jag ju hört, men du kan väl berätta, bad Lea. Och Thaddeus berättade. För tusen år sedan levde här i Betlehem en man som hette Isai. Han hade åtta söner och David var den yngste av dem. David fick på sin lott att vakta sin fars får. Och det berättas att han slogs mot både lejon och björn som anföll hans flock. En dag hände något märkligt. Den gamle profeten Samuel som bodde i ett tempel i Jerusalem kom hit till Betlehem. Han sökte upp Isai och berättade att Gud sagt åt honom att smörja en av Isais söner till kung. Alla blev förvånade för folket hade ju redan en kung, kung Saul. Smörja, vad är det? undrade Lea. Jo, någon måste smörja olja på den mans huvud som ska bli kung. Så hade Gud bestämt och det skulle Samuel nu göra. Alla sönerna kom fram till Samuel, en efter en, fortsatte Taddeus. Den ene ståtligare än den andre. Och varje gång trodde Samuel att den här sonen måste det vara. Men varje gång sa Gud i hans tankar, nej, det är inte han. Nej, det är inte han och till slut fanns det ingen son kvar. Har du inte fler söner? frågade Samuel. Jo, David, den yngste, men han är ute och vaktar mina får, upplyste sig. Gå genast och hämta honom, befallde Samuel. Så fort Samuel fick se David visste han att det var David som Gud utvalt att bli deras nye kung. Samuel tog genast fram sitt oljehorn och smorde honom till kung inför Isais och brödernas förvånade ansikte. Hade de två kungar då? undrade Lea, som nu helt hade glömt bort vargen. Ja, men så länge Saul levde, och det gjorde han i flera år efter att David utsätts till hans efterträdare, så var det Saul som var kung och bestämde. Vad tyckte Saul om att det fanns en kung till? frågade Lea. Ja, det tyckte han förstås inte om. Saul var avundsjuk och hade ett häftigt humör. Ett par gånger var det nära att Saul dödade David. När Saul dog blev David kung på riktigt kan man säga och han blev den största och bästa kung vi någonsin har haft, fortsatte Thaddeus. Var det inte David som slogs mot en jätte? frågade Lea. då, det stämmer. Det var han, svarade Taddeus. Det hände strax efter att David blivit smord till kung. Kung Saul och hans män krigade mot ett folk som kallades filistejer. De bägge krigshärarna höll till vid var sitt berg berg emot varandra. Mellan dem fanns en dalgång där det rann en liten bäck och i filisteernas här fanns en jättelik man som hette Goliat. Varje dag klev han upp på deras berg och skrek till våra män är det ingen av er som vågar kämpa mot mig? Om jag vinner så har vi segrat, men om jag förlorar så har ni segrat. Det var ingen som vågade. Och för varje dag blev Goliat allt hånfullare och hånfullare. Ja, han till och med hånade Gud. Davids bröder var soldater i Sauls armé. Och en dag kom David dit med mat åt dem. Och just då klev Goliat fram. När David hörde vad Goliat vräkte ur sig blev han så upprörd att han vände sig mot soldaterna och skrek. Är det verkligen ingen av er som vågar strida mot det där monstret? Alla skakade på huvudena. Då ska jag göra det, sa David bestämt och gick fram till Saul för att fråga om han fick. Du är så ung och har aldrig varit i krig. Goliat har varit soldat i hela sitt liv. Han kommer att göra mos av dig, sa Saul. Har Gud räddat mig från både lejon och björn kan han väl rädda mig från den där bjässen också, sa David morskt. Du får skylla dig själv, sa Saul, men gå du. Och David, som aldrig burit en rustning eller slagits med svärd, gick ner till bäcken och valde ut några stenar. Han tog stenarna i handen och gick sedan fram mot Goliat. Och du må tro att Goliat skrattade när han fick se David. Kom hit om du törs, din lilla snorunge, så ska jag slita dig i stycken. Skrattade han föraktfullt. Du kommer mot mig med vapen och rustning, skrek David tillbaka. Men jag kommer mot dig i min Guds namn. Så lade han en av stenarna i sin stenslunga siktade noga och slungade iväg den. Stenen träffade Goliat mitt i pannan, det enda ställe där han inte var skyddad av sin rustning. Jätten föll till marken med en duns. David rusade fram, tog hans svärd och dödade honom. När filisteerna såg det flydde de hals över huvud. Det var första gången David var i strid och den gången besegrade han filisteernas här, alldeles ensam. Vad spännande, sa Lea. Det låter nästan som en saga, men tänk, det har hänt på riktigt! Ja, då. visst har det hänt, sa Vart enda ord finns nedskrivet i de heliga skrifterna. Där står det också att Gud har lovat oss en ännu större och mäktigare kung än David. Han kallas Messias och han ska vara av Davids släkt. Ska han också komma från Betlehem? frågade Lea. Den som lever för sig, svarade Thaddeus hemlighetsfullt. Och plötsligt började han sjunga. Herren är min herde Ingenting skall fattas mig Han låter mig vila på gröna äl. Han för mig till vatten där Den jag sången har jag hört en... förut, avbröt Lea. Jag brukar ofta sjunga den, sa Thaddeus. Det är kung David som har skrivit den. Han sjöng och spelade ofta och skrev många sånger. Lär mig den, bad Lea. Herren är min herde er... Ingenting skall fattas mig Herren är min herde Ingenting skall fattas mig Han låter mig vila på gräs Anför mig till vatten där jag finner ro Herren är min Snart fick fåren lyssna till en märklig sång Tadeus välkända röst blandades med Leas falska och lite gälla stämma. Det var bara synd att fåren inte begrep orden för texten passade den precis.